spridning beredd. 922. 921 är väl djup, va, har jag för mig. Ja, 921 är djup, så lägger jag den ner så. Får se, det är takt, va? Ja, jag för mig. Är det bara jag som missat, eller har du fixat så att det finns faktiskt lead, och, eller har du bestämt lead och sånt? Ja, antingen så är du lead eller så är det någon annan som tar besluten åt dig. Vilket, vilket det är, så. Det får du gissa vid det här laget. Okay. Nej, om den som flyger etta är den som är lead. Så enkelt är det bara. Ja. Dodge 3, jag tar banan. Skip är redo, taxa. Jag fixar redo, taxa. Men ska Viggenplanen dra efter oss då, så håller vi någorlunda nära, för Viggenplanen här ändå, förutom Tomcaterna, längst att flyga. Så jag kommer nästan förvänta mig att ni kommer vara tvungna att mellanlanda efter uppdraget. Det har vi räknat med. En fil, taxa. Men ska vi taxa till nästa bana då, så kan en fil ta höger, så tar vi vänster helt enkelt. Så försenar vi vår start lite till i alla fall. Låter som en plan. En fil, ett, två. Tack så. Då tar vi åtminstone inte upp deras tid, menar jag. Hot agree. Jag vet inte om min jävla... Minan sa att det startar stopp och så... Ingen är inne. Okej, ja, vi ska inte fippla med det här. Shit. Någon dag ska jag lära mig hur man stänger av den där notisen för att man har tagit en screenshot. Jag tror man kan göra det i advanced settings. Nej, det kan man inte. Jag har kollat. Jag har stängt av väldigt mycket i advanced settings. Och screenshots är inte en av de saker jag har stängt av där. Det finns inte någon screenshot setting. Rönn, vill du köra formationsstart eller en och en? Det spelar ingen roll, men... Vi kan ju köra en och en. Nej, vi prövar att forma stationstart då. Jag tar vänster, du tar höger. Jag tar höger. En fil tar bana 03 höger. Vad händer redan nu? Tordvurfag. Är det inte här till här? Buddy Spike! Tårtan. Spectators, och så startar vi om. Och så låter vi VNSen göra sin grej. Det här funkar inte. Men jag tror han ligger rätt bra nu. Ja. Jag tittar bara på FT. 16 040 miles. Ja, vi kör på det vi har då. Sätt den i nav. Japp. Vad som händer. Okej, då sätter vi igång då. Ja, jag väljer Sparrow. Men, är det full EBK eller? Full EBK. Dodget, är du som är uppe och... Contrails? Nej, jag ser också Contrails. Contour taxi. Jag tappade bort dig där. Ja. Jag går nära och jag kollar. Tänker säga det här en gång. Kom ihåg Red Flags regler. Okej, en fil då. Drar vi. 20 på maxsläkt. Jag tänker parkera mig någonstans på 15 000. Jag kör på zon 2 så att du kan variera om du halkar efter eller... Dodge 1 och 2, vart någonstans är ni? Dodge 1 ser jag uppe contrail, frågan. Jag kan se 2 contrails. Jag kan också se 2 contrails. Dodge 1 är contrails som är mer hit om. Ja, jag är högra contrails. Nu blev det 3 stycken. Ja, det var jag det. Öka till 3 så du inte går förbi. Dodge 3 har befäl. Ja, visst är det. Nej. Jag håller fan på att göra det. Nej. Jag kanske behöver prova den redan en gång. Det är aldrig roligt. Alla. Väldigt mycket röda kulingar på min röda färg. Rönn, bara så du vet att den där luftstriden som pågår mot din A4 befinner sig är i princip direkt ovanför vårt målområde. Så att du vet om det.
Det kan vara så att vi... Bra. Det innebär också att om F-14 behöver hjälp så kan vi ingripa. Ja, det fattar vi. Vad har vi? Vi har... just två Sparrows och två Sidewinders. Stämmer bra det. Enfield 2 jag lägger precis bakom. Men på det här avståndet skulle jag nästan rekommendera att du håller dig till Sidewinders. Ja. Så att du har visuellt på vad du skjuter på. 19 km till brytpunkt 3. Okej, Tårtan. 19 km till Kateras. Jag hoppas bara J-tacken kan vänta utan att man behöver anropa honom igen. Men... Circuit, ligger du engaged med någon? Jep, merge igen. Behöver du hjälp? Jag kan nog dogfight honom lite, men... Jag ligger annars i läge för att gå in och hjälpa dig, så... Kom gärna, jag har två pers på mig. Okej, jag är på väg. Det var de två som fick mig. Jag har... flera kontakter klockan 12. Har jag låst upp dig nu, Kay? Ingen på Rayman i alla fall. Okej, då prövar vi en Sparrow då. Jaha, nu tappade jag låsningen bara för det. Call 2 airborne, 10 degrees nose up. Fox 1. Jag hoppas verkligen det här är rätt plan nu, därför att annars så kommer det här vara väldigt... Jag sparkade i alla fall. Vad sa du? Jag blev lite sparkad, men ingen mer varning. Okej, då borde det här vara rätt... Hoppas igen. Han är inte efter mig i alla fall. Jag går mot brytpunkt 4 nu, Enfield. Brytpunkt 4, KTS. Jag är merged. 6 mil till brytpunkt 4. 6 mil KTS. Nej, det där är en A4. Det är Enfield 2, om det inte stämmer med din navigationsutrustning så får du ropa till. Nej, det stämmer. Ja, bra. Fox 2. Ah, fan, för nära. Call 2, steerpoint 2. Kom ihåg att använda fartövertag mot dem. Yep. Inte för att... Ah, fan, inte för att det spelar någon större roll. Call 2, level off 15,000. Rönn, du kommer nog vara tvungen att ge dig in i den här fighten när jag är rädd. Speed 350. Insta airborne, insta supersonic. Där, jag tror jag ser en A4 som är på väg mot. Så drar vi av på farten, för vi behöver inte ha världens jävla högsta fart i det här. Där har vi honom. Main picture clear. Scope clear 40. Jag har en av A4 som verkar vara på dig, Insta. Eller Circuit, förlåt mig. Ja, hit. Call 2. Fox 2. Change flight level 25,000. Ah, fan, det gick på en fackla. Vadå fackla? Jag sköt ingen fackla. Alltså jag sköt på en A4. Ja, den var under mig. Jag kan inte ligga kvar i det här läget. Jag kommer bara krascha om jag gör det. Fan, vad A4-orna var sturska den här gången då. Verkligen. Och så slår vi av loft. Normal, sådär. Alltså om det fortsätter så här så kommer jag vara tvungen att dra till... Fox 1. Det borde vara grönt att köra Fox 1. Jag är inte upplåst. Jag ramlar ju skjuter. Call 2. Level off 25,000. Jag lever fortfarande åtminstone, men jag förbrukar bränsle i en nivå jag inte känner mig bekväm med. Speed 350. Jag tar mig bort lite grann.
Det verkar inte som vårt mål syns på radarn. Arbeta fort, Viggenplan. B340. Fuel 6400. Ah, fan också. Dålig vinkel. Varför envisade jag sig med att försöka gå i den angeln av attack? Jo, därför att jag inte såg vad fan jag höll på med. Scope clear 40. Fuck, jag tror att det där är målen. Shooter går rakt mot Vision nu. Jag flyger väldigt lågt, rakt linje mot dig, Vision. Jag tror, jag kan ha låst upp det av misstag. Jag kan ha låst upp det av misstag, men jag är inte säker. Nej, jag tror inte du gjorde det. Däremot tror jag hade dig låst ett tag. Det är mycket möjligt, men min situation kan liksom inte bli värre. Där, jag ser... Nere i dalens finns det en A4 som ligger rätt limmad på mig. Jag ska se om han kan... Där, jag har honom... Fox One! Det här borde vara den förbannade A4. Jo, det är en A4. Han går mot Vision. Men nu ska han få smaka Sparrow, ska ni se. Ja då. Splash! Splash Skyhawk! Gjorde du runt igen? Ja, jag gjorde runt. Jag kom för nära. Ja. Sådär, det gick ju... något bättre. Nej, men vad fan? Shooter har helt slut på luftvärnsrobotar och återgår till primära målet. Nej, jag låst på någon. Jag tror du har låst på mig igen, Shooter. Jag har slagit över till air to ground radar. Okay. Vision, du är på väg mot mig. Vision, du är på väg mot mig. Helvete. Nu. Gick du ner? Ja, jag försökte fixa med radarn. Jag såg inte att jag körde ner i backen. Okay. Jag viftar med vingarna. Skriper gå mot Lincoln. Ja, yeah, I'm out. Fan! Hur är det, Skippy? Är du... Kan du flyga mer, eller? Hade jag kunnat få igång mitt flygplan så hade det gått. Du kan reparera den. Det är inga problem, bara det jag kan inte se knappen som jag startar flygplanet på. För det verkar som DCS tror att Tracker AM funkar, men den är avstängd. Så jag kan inte vrida på kameran med knapparna. Pausa Tracker AM så kan du vrida med... Jag har stängt av Tracker AM. Ja. Det brukar funka vanligtvis, men inte nödvändigt. Nu hör jag ditt anrop. Gick du in på 1-5? Svar jag råkar klicka fel. Frågan är om jag ska gå till Lincoln och möta upp dig eller om jag ska gå direkt till Nellis. Vi får se om han svarar på dig, för om man gör det så byter vi helt enkelt på... Ja. Så kollar vi om det går... Han svarar, men han... Nej, han hade inte någon mer tasking åt dig. Nej, kontakt. Ja. Men då, om han nu har börjat svara, vi får se om han... Nu ligger jag söder om. Jag har det Lima Charlie. Skippy. Yep. Ska jag komma till dig eller ska jag gå direkt till Nellis? Har du så hoppas att du har gått till Nellis och gör det? Jag tror inte jag kommer att gå till honom. Jag har gått om soppa. Då så. Jag genade lite så jag hade 60%. Inte över containern hoppas jag. Nej.
Shooter här, jag drar hem. Om J-Tacken inte vill samarbeta så finns det inte så mycket att göra. Ja, rönn ju lika. Dodgefly, ska vi också åka hem eller? Visst. Om det inte finns någon... Dodgefly landar med. Cessna flyger över månen nu, om ni vet vad, det, vad som avses. Enlighten me. Tjusigt. Område för testsprängningar, massor av kratrar. Så man, man döpte till Stillhetens hav eller någonting motsvarande. Ja, var det inte där man testade månrovern? Oh! Vad hände? Det är Viggen som släpper flares över mig. Då vaknar man. Dodge 2. Turning to final. Vad släppte... Vad testade en bomber? Man testade månrovern. Alltså den bil som körde på månen bland i ett gammalt testningsfält. Man tyckte det var krater så det liknade månen. Det är en fråga här. Lyssnar. Jag undrar vilket håll man ska landa åt. Jag vet inte vad han sa 198, men så jag får höra sen. Runway 21. Okej, okay, I got it. Dodge 2 tar 21 left, 21 right. Jag bestämde nu. To one right. Allt det sista sändningen som gäller. Call 2-1 final, 2-1 right. Jag tar den vänstra då. Så härligt ljus nu. Jag ser ingen framför mig i alla fall. Öken ljuset då. Verkligen, du ser inte F-14-planet precis framför dig. Jo, men honom vi har ju koll på. Sant. Det ser lika bra det. Lite olika approach angles. Jo tack. Airfix har inte ens följt ut. Ja, där kom ställen från Airfix. Nu kan jag säga att det blev väldigt ljust. Så jag bytte till nattläge. På huden och VD in. Alltså, ljuset här har de fått till riktigt bra. Det ser verkligen ut som sommarnatts ljus över Vegas, liksom. Det är extremt snyggt. Så det är jag och Rön som taking up the rear, liksom. Jag flygde över Nellis just nu. Jag undrade var det var. Ja, det är så jävla lång bana att man kan landa fort utan att ens använda bromsarna, bara rulla. Shooter på väg in, men fortfarande rätt långt kvar, så ni borde hinna landa först. Ja, Airfix off the active. Men det var det QFIN för Nellis.
946. Merci. Ser ut att vara. Jag kan ju försöka kolla. Ja, 946,4. Vänta, det är Vigg. Nej, det var inte. Shooter har Nellis i sikte. Söket påbörjar landning. Nej då, fel fönster. Ja. Circuit tar bana 21 right och inte ner marken. Här kommer den F16. Call 2-1 off active. Shooter inbound, bana höger. Cold flight frigger med belysning i alla fall, det är bra. Dodge... Oj vad det hackar. Dodge 3 landar bana 21 höger. PTS. Okej, kan är det på backen, nu ska vi bara hitta ett ställe och köra. Ja, tänk på att du får inte köra där du inte får köra. Pia-flickan. Janet står för Just Another Flight. Och det är passagerarflygplan som flyger till Groom Lake-basen i Nevadaöknen. Det är samma bas vi för övrigt inte får flyga in på, utan... Vad heter den med annat namn? Groom Kallas Lake. Area 51. Dreamland. I alla fall så för att personalen ska kunna ta sig dit enkelt så flyger de helt enkelt dit från McCarran-basen i Las Vegas. Och de här planen är ju då så intetsägande så att de istället blir ögonfallande, vilket många tror är hela poängen med dem, att man ska undra vart de här planen faktiskt är på väg. För att om man undrar över det så undrar man inte, så fokuserar man liksom sin energi lite fel. Det är ungefär av samma anledning som att de flesta säpovakter bär mörk kostym och är kortsnaggade med öronsnäckor. Så att man ska se vad de är. Och då undrar du inte över... Homey Airport heter den, egentligen. Vad sa du? Groom Lake flygplatsen heter Homey Airport. Ja, de lade ju till den i ett navigeringssystem av någon outgrundlig anledning. De var väl tvungna att erkänna att den fanns, va? Fast det gjorde de tidigare. Att okay. Lägga till den i ett navigeringssystem som Honey Airbase eller vad det nu blev. Det låter bara som ett recept för katastrof om du frågar mig, men det är ingen som frågar mig. Okej. Okay. Airport code är KXTA. Anledningen till att den lades till, det vet jag faktiskt inte, men jag skulle gissa på att det hade någonting att göra med att alla flygplatser var väl tvungna att ha någon sån, och det var federal lag och de kunde inte utverka ett specialtillstånd. Men det står väldigt tydligt liksom, försök inte landa där oavsett nödläge liksom. Shooter kommer in. Vad sa du? Runt på väg in mot 2-1 Lima. Jag uppfattar att Shura har precis landat 2-1 Roger, säger vi. Ja, en Tomcat kommer från den här sida. Ja, det har ju sällan tack så. Det är lugnt. Jag har bara skräp till bromsa på den här saken. Ja, jag behövde inte så bromsa här heller. Med en airbreaking. Rönn, banorna ligger lite till höger om dig. Jag har kontakt med dem. Men jävlas. Jaha. Nu fattar jag varför jag aldrig kom in. Autopiloten är jävla bra grej att slå. Händer. Cool to shut down.
vilken skön känsla det här var. Alltså det är en, alltså att sitta en sommarkväll och landa en sommarkväll i spelet, det får en verkligen att känna den där kalla eller den där varma sommarluften. Så det är väldigt autentiskt faktiskt. Mm. Det är precis samma känsla ni kommer få på torsdagen, så kommer vi vilja vara med. Mm. Jag missar ju torsdagen här. Shooter taxar in på golf. Lera, du kommer av banan före mig, men jag landar först. Plastgeting, förstår du. Yep. Eller plastbagge kallas de, inte plastgeting, plastbagge. Okej. Okay. Säkert tar också. Golf, sa det va? Jag såg inte skylten. Det finns en julgran du kan följa om du känner dig osäker. Vad finns den då? Jag är säkert blind nu. Jag pratar om det klart upplysta Hornet-planet precis framför dig! Jag tror det fanns någon... Men vad fan då? Dodge! Varför har du stulit våra parkeringsplatser? It's Christmas in Nevada every day of the year. Dodge, jävlar! Säg att du står och blinkar mest av alla. Stöld av parkeringsplats. Det här blir allt. Alla avdrag. Alla avdrag. Mm. Jag tycker det ska bli lite näthat också i sociala medier. Jag ska vara populär på mitt. Circuit, du tar den tredje parkeringsplatsen så du parkerar med dina bundisar där. Så att kan jag ta den bortom F16-planen. Så kan Rönn parkera bredvid mig där. Hur fan, vilket härligt mission. Alltså jag tycker ingenting gick som det skulle, men... Jag är glad över att alla andra hade kul. Jag har lärt mig min läxa aldrig. Störta två gånger. Aldrig mer J-Tack. Aldrig mer att jag lägger till en J-Tack i ett multiplayer-uppdrag. Det är liksom, om jag är på väg att ens göra det, säg bara nej. Be smart, don't start. Ja, jag klantade mig innan vi hade startat ens och sabbade egentligen uppdraget. Det är vanligt. Jag glömde slå om till nav innan vi drog. Oj. Så jag slog om till nav när jag rullade och då så fick jag ett fel i navigeringen.